Omdömesöversikten i Canvas kan vara ett oerhört användbart verktyg för dig som lärare, men med många studenter och många uppgifter blir den ibland mer förvirrande än hjälpande. Jag ska visa hur du med inställningar och filter får den bättre överblickbar. Vi tar och börjar med inställningarna. De finns under kugghjulet uppe till höger och på fliken Visa alternativ. Först och främst så kan du välja i vilken ordning kolumnerna ska visas och vad som blir bäst här beror på hur kursen är uppbyggd. Om ni har tydliga inlämningsdatum i alla uppgifter så tycker jag att du ska testa att sortera efter inlämningsdatum så får du dem i den ordning som de lämnas in. För det andra så kan du i viss mån välja vilka kolumner som ska vara tillgängliga. Totalt antal uppgiftsgrupper och kolumnen Totalt visar hur många procent av de möjliga poängen som de bedömda studenterna har fått. och Det är ofta helt ointressant. Om ni inte har nytta av de kolumnerna så rekommenderar jag att du döljer dem. Och du kan även välja om du vill visa opublicerade uppgifter i översikten eller ej. Jag vill det inte så jag tar bort den bocken. En användbar liten funktion är kolumnen Anteckningar. Den kan vara bra för att dela mycket korta anteckningar inom lärarlaget, så den väljer jag att ha och så klickar jag på Tillämpa inställningar. Och kolumnen Anteckningar kan jag till exempel använda för att skriva in om det är någon student som har validerat en viss uppgift. Så blir det enkelt och tydligt i omdömesöversikten. Och nu över till filtren. De mest uppenbara filtren finns högt upp på sidan. Du kan till exempel söka efter en specifik student och då visa enbart den studenten. Eller kan du söka efter en specifik uppgift och visa endast den uppgiften. Som du ser kan de här filtren kombineras med varandra och du plockar bort ett filter genom att klicka på krysset. Nu tar jag bort det filtret också. Men det finns många fler filter. Min gamla favorit är att filtrera efter modul. Den finns här under Tillämpa filter, moduler och så väljer jag vilken modul det jag vill se. Och om jag då har både ordinarie examination och omexamination i samma modul så får jag dem prydligt sida vid sida. Jag tar bort filtret med krysset. Det finns två nyare filter som är riktigt användbara. Under Status Saknad så får jag direkt upp vilka studenter som saknar någon inlämning och vilka uppgifter det är de saknar en inlämning i. Och jag tar bort filtret igen. Ja, här finns alltså många filter och många av dem går också att kombinera med varandra, så du kan säkert hitta sätt som passar ditt sätt att jobba. Jag ska ta och visa en som jag tror att jag kommer få väldigt stor nytta av i framtiden. Under Inlämningar så kan jag visa att välja enbart de som har ej bedömda inlämningar. Och då får jag alltså enbart de studenter som har inlämningar som jag ännu inte har bedömt och enbart de uppgifter där inlämningarna finns. Och då kommer ett sista litet trick. Du vet ju förmodligen att du kan gå direkt till SpeedGrader genom att klicka på de tre prickarna och välja SpeedGrader. Men det finns ett praktiskt sätt att gå direkt till SpeedGrader för en specifik inlämning i en specifik uppgift och just nu så vill jag titta på Görels inlämning i delprov 2. Då gör jag så att jag klickar i rutan för Görel i kolumnen för delprov 2. och så klickar jag på den lilla pilen som öppnar sidomenyn. Så kontrollerar jag att det verkligen är Görel som är vald och inlämning i delprov 2 som är valt och sen klickar jag här på SpeedGrader och då kommer jag direkt in i SpeedGrader på precis den här studenten och precis den här uppgiften och det enda jag behöver göra nu det är att läsa Görels text och bedöma den.